Vi är precis i början på tredje vågen och vi har nu ökat upp platser kraftigt igen. Så det är en väldigt allvarlig situation återigen. Ett pass nu innebär att vi jobbar under krislägesavtal. Vi jobbar 12,5 timmar och har en ökad veckoarbetstid. Och det innebär också nu att vi tar hand om fler patienter än vad vi gör normalt. Vi kan ha upp till 3 patienter per sjuksköterska. Så det blir ett helt annan arbetssituation och man får arbeta med folk som kommer från andra avdelningar och så där också. Många som aldrig har varit på intensivvårdsavdelning tidigare. Jag orkar med genom mina fantastiska kollegor. De betyder allt och det är det som gör att man klarar av det. Och sen också självklart när man ser att patienter blir bättre och att de överlever och att man ser att det man har gjort ändå bidrar till någonting gott. Jag tror att överlevnaden ändå är bättre nu än vad den var i våras eftersom att vi har lite mer hum om vad som sker och vad man behöver för läkemedel och så. Nej, men ja, såklart bara att folk följer restriktionerna och håller avstånd och försöker hålla ut en stund till. För vi hoppas ju att det inte blir någon fjärde våg utan att vaccinerna kommer ut nu och att vi slipper den fjärde vågen. Är du vaccinerad? Ja, absolut. Jag tog den första dagen. Vi fick möjlighet. Det var ingen tvekan.